Vi ska nu gå vidare och prata om hur man rent konkret skapar ett lärandesamtal i digitala miljöer. Och jag har med mig två tunga experter idag. Carl Heath är utbildningsdirektör på forskningsinstituten RISE och bland annat ansvarig för tillämpad forskning kring digitaliserat lärande. Du är i Göteborg, Carl, eller hur? Hej! Det stämmer. Hallå, hallå. Hallå, och Ylva Elisabeth Pettersson är lärare och politiker, kommunalråd och kommunstyrelseordförande i Skara. Stämmer det, Ylva? Det stämmer jättebra. Ja, också administratör på svenska Wikipedia, och där bygger ju alltså arbetet på att frivilliga tillsammans kommer överens om vilken information som ska vara den som vi alla förlitar oss på så mycket. Välkommen Ylva också. Tack. Yes, jag tänkte börja med att fråga hur ni i era olika roller, och nu har ni ju också flera roller bägge, hur ni har jobbat med det digitala lärandet detta märkliga år. Om vi börjar med dig, Ylva. Under min tid som lärare så jobbade jag väldigt mycket med att få elever att bli deltagare, att bli prosumenter. Sådana som både aktivt kan läsa, kritiskt granska, ta till sig, sovra, men som också klarar att vara med och bidra. Jag tror att det är en färdighet som man kommer att behöva i det framtida demokratiska samhället. Mm. I år har du haft några 2020-avtryck på grund av pandemin i din relation till det digitala lärandet? Vi är ju nu i 100% digitala, skulle jag säga. Nu har vi upptäckt också att vi kan ha fullmäktige på helt digitalt. Det har gått förvånansvärt bra. Jag tycker att folks färdigheter är väldigt goda i alla åldrar. Tekniken fungerar. Sen så är det en omställning. Och det finns vissa saker som fungerar sämre. Det sociala smörjemedlet, det där skrattet över kaffekoppen, det saknas ibland i det politiska samtalet. Du Carl, ditt arbete i år skulle väl egentligen präglas av en utredning, men det blev lite annat också. Ja, den har ju i allra högsta grad präglats av en utredning som blev klar i september med ett betänkande. Men utöver det så kom det ju som bekant en pandemi också. Och som gjorde att jag har ägnat mycket tid åt det här året åt att jobba just med skolväsendets digitalisering och omställningen för hela skolväsendet i att kunna hantera och klara av en ny och förändrad situation där delar av undervisningen eller hela undervisningen har skett på distans. Så absolut, det har påverkats mycket. Mm, och betänkandet, vilka slutsatser, om vi börjar där, fick ni mer i din utredning som kan ramma in hur vi idag tänker på ett lärande samtal på digitala plattformar? Alltså pratar vi om utredningsarbetet, så har jag varit utredare under 2 år i en utredning som har handlat om att värna det demokratiska samtalet i en digital tid och fundera mycket på hur vi gör för att vi alla medborgare i Sverige ska kunna ta del av och finnas med i ett rikt samtal om samhället, både i det fysiska och det digitala. Och i samband med att jag lämnade ifrån mig betänkandet så var det ett antal reflektioner och iakttagelser vi gjorde som också knyter an till den här kontexten. Och en av de kanske viktigare handlar ju om medie- och informationskunnighet. Att för att kunna vara en del av ett demokratiskt samtal och att kunna finnas med i och förstå vår egen samtid, så förutsätter det en viss medie- och informationskunnighet. Och den är långt ifrån självklar hos alla, och därför är det viktigt att adressera de frågorna i hela befolkningen. Så det har väl varit en av de sakerna. Och det andra har ju varit ett arbete för att motverka näthat och att stärka samhällets ambitioner och kraft kopplat till att stävja de destruktiva och negativa inslagen av våra digitala samtal, så att alla har en möjlighet att utan att vara rädd kunna delta på ett bra sätt i samtalet. Och jag tänker att det måste finnas konkreta erfarenheter från det tankearbetet. Vad är ett samtal? Vad är ett gott samtal? Alltså en lärandeprocess är ju i någon mening en förändringsprocess. Man måste vara lite modig och känna sig trygg för att kunna ändra åsikt eller förändras av ny kunskap på något sätt.
Och kanske just det där med att byta åsikt verkar ju vara allt svårare för folk på internet. Det finns en stor säkerhet där. Ja, men det har du alldeles rätt i, att det här är ju, det är ju mångfacetterat och ganska komplext. Jag skulle vilja egentligen liksom dela in det i tre dimensioner. Det ena, det handlar om vad jag själv tar med mig in i ett samtal. Vad är min kunskap för att kunna ta del i ett samtal? Det andra, det handlar ju om arenan på vilket samtalet äger rum. Man kan tänka sig att vi i en fördigital tid hade en slags demokratisk infrastruktur som bestod av kontrapropositionsvoteringar, dagordningar och strukturer i vårt förenings- och civilsamhälle och så vidare, som möjliggör för oss att kunna engagera oss i ett starkt samtal som har ändå regler som gör att vi allihopa kan vara med och finnas där. Men i en digital tid så är det inte självklart för oss hur de där underliggande regelverken ser ut. Reglerna i en Facebookgrupp eller på Twitter eller på Insta, de ser annorlunda ut för våra samtal och påverkar naturligtvis också förutsättningarna för hur vi kommunicerar och interagerar. Så både min egen kunskap, hur miljön är i vilket jag befinner mig, men också våra förväntningar på det digitala. Vad vill vi med det? Och vad gör vi tillsammans för att skapa goda förutsättningar? Jag vill nu här bara slå ett slag för att också de där gamla sätten att göra samtal och att göra demokrati var någonting man är tvungen att lära sig. Jag var 19 år när jag flyttade från Finland till Sverige. Jag hade alltid varit väldigt, väldigt aktiv i olika typer av föreningar som självklart drevs på demokratisk grund på ett mycket liknande sätt som i Sverige. Men det var nog först när jag började vara med i stora svenska föreningar som jag för första gången mötte någon slags, jag kommer inte ihåg vad det heter nu, kontrapropositionsvotering. Det är inte, alla länder tycker inte att det här är sånt som man lär ut åt tonåringar som ett lite härligt sätt att umgås på årsmöten. Men i Sverige gjorde man det och det är ju helt fantastiskt. Men vi har kanske inte varit lika bra på att klura ut och formalisera reglerna för hur vi reder ut saker i andra typer av rum och dessutom skapa processer för att så att säga lära ut dem för varandra. Ylva, jag skulle vilja prata med dig lite om Wikipedia, om det går bra. Skulle du säga att det pågår lärande samtal på Wikipedia? Eller runt Wikipedia? Absolut, fantastiska lärande samtal pågår på Wikipedia. Wikipedia är ju på många sätt en politikers dröm faktiskt. Därför att där vinner 95% av gångerna den som har de starkaste argumenten med de bästa källorna. Så fungerar det tyvärr inte i politiken. Och 5% av gångerna kanske den vinner som helt enkelt orkar bråka längst. Men även det bråket sker i väldigt civiliserad form. Och wiki betyder snabbt, men wiki är ju fortfarande så att man måste skriva och sen vänta tills någon annan svarar. Det är inte det här oerhört snabba boxutbytet, utan det är ett utbyte som är förenat med eftertanke. Det slår mig nu att många av oss är ju bara så att säga konsumenter av Wikipedia, eller kanske har vi på sin höjd gått in och redigerat någon sida. Så bara för den som inte riktigt har bilden framför sig, var pågår de här själva samtalen då? Ja, på väldigt många olika nivåer. Wikipedia är en 1000-bladstårta där varje artikel har en diskussionssida till sig. Den hittar man uppe i vänstra hörnet om man klickar. Sen har man fullt med särskilda sidor för diskussioner om upphovsrätt, om källor, om hur vi ska uttrycka oss som levande personer. Det finns ett gigantiskt bakverk av regler och diskussioner. Och alla regler förändras om diskussionen kommer fram till att de bör förändras. Men och vem som helst kan engagera sig i det här och bli en del av det samtalet? Vem som helst ska engagera sig, därför att det är så här, jag menar, det är nutidshistoria som skrivs och det är klart att det påverkar ett samhälle hur man pratar om samhället. Och det finns få platser där så många pratar om samhället som på Wikipedia. Dessutom, där eftersträvar man alltid konsensus. Och det tycker jag, du frågade förut, vad är ett samtal? Jag skulle säga att ett riktigt samtal där man pratar tillsammans utgår ifrån att man försöker förstå varandra. Och det kanske är det jag ibland saknar i en del andra digitala forum.
den genuina viljan att förstå varandra. Kanske till och med nå konsensus, men åtminstone förstå varandra. Jag upplever ofta att sociala plattformar mer funkar som en boxningsmatch än som en bra vals. Och om man själv är ute efter att valsa och den man dansar med egentligen bara är ute efter att boxas, då får man en sorts samtalsfrustration, upplever jag. Sen tror jag egentligen att lite det är en generationsfråga. De plattformar där det boxas mest, där hittar man inte så många ilskna 15-25-åringar. Utan det är vi äldre. Du menar att det är vi griniga lite äldre som stökar till det på internet. Det är vi som inte kan bete oss, för vi har inte blivit skolade i det mediet från början. Jag tror att vi är skolade i andra saker på ett annat sätt kanske. Jag tror att vi är skolade i debattteknik. Jag tror vi har en annan form av skolbildning med oss. Men jag är inte säker på att det gör oss bättre på att föra ett demokratiskt samtal. Jag tror tog man det bästa från vår generation och kopplade ihop det med det bästa från nästa generation, då skulle vi kanske kunna få fantastiska samtal. Jag tänker att det intressanta med Wikipedia är att som arena, då, för att använda Karls term där, är ju att syftet i någon mening är att antingen resonera sig fram till någon slags sanning som kan presenteras på en Wikipedia-sida och som läsarna kan acceptera som någon, på något sätt belagd och trovärdig. Eller om man vill skriva om ämnet på den Wikipedia-sidan är någonting väldigt kontroversiellt eller komplext eller svårtolkat, att hitta ett rättvist sätt att illustrera, att belysa den komplexiteten. Och då är vi ju mycket nära målsättningen i en undervisningssituation. Karl, vill du komma in här? Det ser ut som att du har tänkt. Nej, men jag tänker att det ligger mycket i det att hur strukturen ser ut som omgärdar samtalet påverkar den. Så man kan ju dra en liknelse vid om man går på fest och man kommer in i en miljö där man inte känner någon och allting är främmande, så är det inte självklart för de flesta att man skulle liksom ställa sig mitt på golvet och bara säga hallå, här är jag, titta på mig. Utan man skulle liksom vara lite försiktig och liksom försöka förstå vad den här platsen handlar om. Och någonstans i ett hörn så kanske det finns några som bråkar lite grann med varandra, och då kanske världen lite försiktigt ber de där personerna att ta det lite lugnt till exempel. Att vi har en vana vid att moderera, om vi använder det ordet, våra interaktioner som sociala varelser i mindre grupper. Men när vi lyfter in samtalen i digitala miljöer så uppstår det här behovet av moderering på en helt annan nivå. När det är 2,2 miljarder människor på Facebook som ska komma överens med samma spelregler, då är det en helt ny typ av situation som vi inte riktigt har sett exempel på tidigare i mänsklighetens historia. Och det här är väldigt nya miljöer och sammanhang för oss. Människan har en vana vid att kommunicera och interagera som är flera hundra och tusentals år lång. Men vår erfarenhet av att interagera och umgås i den här typen av sammanhang, den är väldigt jungfrulig. Och där tror jag det, liksom, det kräver någonting extra av oss allihopa som är i de här miljöerna för att inte bara acceptera dem för vad de är utan också ställa krav på dem och att de kan gå och bli bättre. Idag ägnar vi mycket demokratiska samtal i miljöer som är designade för rent kommersiella syften. Det är som att riksdagen skulle komma på den briljanta idén och ha riksdagsseminarier på Kiviks marknad för att man tänker att det är den optimala lösningen på demokratin till exempel. Eller att läraren väljer att ha undervisning i naturkunskap bland gungor och karuseller på Liseberg. Det är liksom inte det bästa lösningen, det är inte den bästa platsen, den har inte bäst. Nu har vi ju i och för sig Almedalen, och en del skulle ju kanske säga att det är det demokratiska samtalet på Kiviks marknad i effekt åtminstone, men jag tar detta med mig. Jag började skratta där, för jag insåg också att idag är alltså dagen då jag med min examen i engelska språket och litteraturen insåg att digitalisering kommer från att räkna på fingrarna, och nu precis efter 25 år på internet eller någonting så kom jag på
att moderator, eller moderera, det handlar ju alltså om att moderate, alltså att liksom tona ner lite så här, att vara lite lagom, ska vi kompromissa lite här? Det liksom handlar på något sätt om att inte vara så extrem i sina uttryck. Jag skulle vilja prata konkret nu om skolans miljö, och där har vi ju den fördelen generellt, att även om eleverna inte själv har valt sina klasskamrater, så är man ju i en grupp där många har åtminstone någonting gemensamt, om inte annat att de går i samma skola, så man har en lite bättre förutsättning där. Och nu i år så är det ju många lärare som också ibland mot sin vilja har fått lära sig väldigt mycket om digitala lärmiljöer. Och en erfarenhet som många har gjort är att undervisningssituationen ofta blir lite så här liksom pingpong, eller liksom mellan lärare och elev. Men lärandet kanske sker i ett annat samtal. Alltså att eleverna pratar med varandra, kanske i någon helt annan kanal på någon helt annan plattform där de redan har någon chatt. Så har man liksom en backchannel för att reda ut vad betyder det där, vad händer här? Och det samtalet känns ju som en helt avgörande del av undervisningssituationen. Hur ska man få in hela lärandeprocessen i den digitala situationen på ett sätt som man kanske inte har, alltså i ett klassrum kan man ju se, nästan man kan läsa hur många har fattat, men det kan man ju inte nödvändigtvis i det digitala, och då försvinner lätt det där samtalsmomentet också. Har ni några konkreta råd runt detta? Ylva? Något som är väldigt enkelt är ju att som lärare snabbt lära sig att ha både det digitala videomöte man har med klassen öppet och chatten. För eleverna är vana vid att uttrycka sig i tal och skrift samtidigt. Och i tal så beter de sig som i klassrummet. De försöker vara lite verserade, de försöker vara kodavläsare gentemot läraren. Men samtidigt så pågår det en chatt där de skriver nästan det de tänker. Och det där är rätt så häftigt som lärare att inse att jag har två av varje elev i mitt klassrum just nu. Och jag tycker att man på det sättet ibland har kommit närmare dem i deras lärandeprocess. Därför att de delar två delar av det de processar samtidigt. Så en sån enkel grej som att både prata med och skriva med elever i samma samtal. Det är en rätt så häftig och utvecklande grej som jag tror många lärare har upptäckt nu. Det är lustigt, för nu står jag ju här och bara lär mig saker i realtid. Ja, för att jag antar att vad vi då kan härleda är att videorummet så att säga och chattrummet är två olika, de har två olika egenskaper, så den sociala rollen blir olika. Man får en annan agens, man får ett annat handlingsutrymme och kan tillåta sig mer eller mindre tvärsäkerhet till exempel, eller körhet på de olika plattformarna, till och med inne i samma rum till exempel. Carl, vill du komma in här? Jag tänker att en annan dimension i det hela som man inte ska glömma när det kommer till de här typen av onlinebaserad undervisning som vi har sett under det här året i pandemin, det är att många kastades in i detta med liten eller ingen erfarenhet innan. Också under omständigheter och sammanhang som var väldigt exceptionella. Så det vi pratar om när vi nu med liksom det här året tittar tillbaka under pandemin som undervisning som bedrivs online, det är att man inte ska likställa det vid det vi pratar om som fjärr- och distansundervisning. För det är egentligen andra saker. Jag skulle nog snarare vilja använda ett begrepp som nödundervisning under det här året. Där vi har så att säga tvingats till att använda våra digitala verktyg för att bedriva undervisning. Men där vi så att säga inte hade tid och förutsättningar att lära oss att använda dem på det sätt som en skicklig lärare med lång erfarenhet av distansundervisning eller fjärrundervisning skulle göra. Så det kräver någonting annat av en. Man behöver ha en förtrogenhet med miljön och verktygen och sammanhangen som man jobbar med. Och det är först när man har det som det faktiskt går att använda de här verktygen till något riktigt gott undervisnings, som ger en god undervisning. Och där kan jag känna en viss liksom, sorg över att vi faktiskt inte liksom, tagit oss tiden att bryta isär och se det för vad det är. Att mycket av den undervisning som görs nu, det är inte den bästa av undervisning. Det är den bästa undervisning vi kan göra givet de förutsättningar som finns. Men hade vi haft bättre förutsättningar skulle vi kunna göra så mycket mer. Och där finns det ju massor av spännande forskning som pekar på till exempel mixad undervisning mellan digital och fysiska världar och hur man kan jobba och sådär. Men det kräver kunskap av den som utövar den.
Nu nämnde jag sociala roller nu, som min nästa fråga har lite med det att göra. Det finns ju också alltid en social dynamik i varje klassrum. Och det klart, skulle man föreställa sig en situation där de här personerna aldrig har umgåtts på något annat sätt än digitalt, så skulle det vara annorlunda. Men här så tar vi ju med oss väldigt mycket existerande strukturer, så att säga, existerande dynamiker in i det digitala. Och jag hoppas och tror att också i framtiden kommer de digitala undervisningsformerna att vara någon form av kombination, och allt som oftast. Då har man ju det här kravet, eller en förutsättning för att det ska lyckas, samtalet ska lyckas, är att eleverna också försöker förstå varann. Har ni några tankar eller insikter kring det? Alltså att forma samtal som är mera komplexa i en digital kontext, där vi är många personer som pratar med varandra, det är mera svårt än vad det är att fånga upp samtalet som sker mellan två personer digitalt. Och det hänger ju väldigt mycket ihop med hur de här nätgränssnitten faktiskt är designade. Och här har vi ju sett jättemycket utveckling under det senaste året. Men så en del är absolut liksom hur vi gör tekniskt. Men en annan, det handlar ju om de här lite mer mjuka delarna. Det vi kanske började samtalet i, som handlar om till exempel att liksom tillåta sig att lyssna mer. Att liksom använda sig av generositetsprincipen för hur vi bemöter andra. Att vara lite mer förlåtande i vår interaktion med andra, för att det är svårare att vara i mediet. Och sen också att vi faktiskt blir tröttare. En vanlig lektionstidslängd är inte detsamma som en längd som vi orkar hålla fokus på nätet. Det är bara att titta på hur lång tid vi orkar sitta och titta på ett YouTube-klipp eller sådär. Och att då förväntas av en elev att liksom flippa mellan en statisk föreläsning på 60 minuter till nästa en hel dag. Det är inte konstigt att man är riktigt trött och kanske inte riktigt orkar engagera sig den där sista lektionen. För det är mer jobbigt än det fysiska. Ulva, vill du komma in här? Någonting som man ser också, om man ska försöka lyfta lite positiva effekter. Någonting som man ser är ju att den som är van vid att äga ett rum i kraft av någon sorts personlig pondus eller i kraft av en förmåga att behärska ett rum, den blir inte alltid den naturliga ledaren eller den som tar plats i det här gränssnittet där alla vi tvingas in i väldigt små lådor och modereras av någon annan. Och det där, det gynnar en del elever som i vanliga fall inte behärskar rummet, men som får ett större och tydligare utrymme i ett rum där platsen fördelas på ett annat sätt. Och det tycker jag är väldigt intressant. Det kan hända att du precis besvarade en fråga som jag har fått här från Kristina från chatten. Detta fenomen med ytterligare en dimension, så kallade backchannels här som vi pratar om, det upplever jag att många lärare blir rädda för istället för att ta tillvara på. Varför tror vi att det är så? Alltså att lärarna är rädda för backchannels. Men kan det vara så att också lärarna är vana att dominera en typ av rum och har inte samma vana i andra typer av rum? Du nickar. Ni nickar bägge. Ylva, vad tänker du? Absolut, det tror jag. Vi är vana vid att ha total kontroll. Och sen så tror jag att vi ibland känner att just när du kallar det backchannel, jag tror det är precis det man är orolig för, att det ska vara liksom någon sorts gråzon där de helt plötsligt är elaka mot varandra eller kommer med dryga kommentarer till vad någon annan har sagt. Och då handlar det naturligtvis om, precis som Carl skriver så bra om i den här demokratiutredningen, om tillit. Att för att de här samtalen ska fungera så måste vi jobba med att de här utrymmena fylls med tillit mellan deltagarna. För vi kan inte kontrollera allting, varken deltagare eller moderator. Och då, vi måste träna på att bete oss på ett sätt som skapar tillit i de här samtalen. En sak som är annorlunda mellan en undervisningssituation och nästan alla andra typer av online-samtal är att någon så att säga står på scenen. Det behöver inte vara så, men ofta är det ju så att läraren har en slags
scenroll. Och till exempel just nu så pågår det ju en chatt som jag försöker följa med, men det skulle vara helt omöjligt för att jag måste också lyssna koncentrerat på er för att vi ska kunna ha ett bra samtal. Så det sitter, då behöver jag ju ha moderatorer som sitter i chatten och hjälper mig förstå vad som händer, och Kristina får komma in och prata så här som vi har gjort hela dagen. Är det egentligen det som vi, som vissa typer, om man vill ha den typen av undervisning där man inte, där man som lärare inte alltid kan dela sin uppmärksamhet, då skulle man egentligen behöva en TA, som det heter i Amerika, en assistent helt enkelt. Det kanske är det lärarassistenterna ska jobba med. Just nu, ja. Precis. Karl, vad tänker du? Jag tänker att det är som du säger, att olika typer av medier, olika typer av mötesrum förutsätter olika typer av interaktion och alltså spelregler och överenskommelser för hur vi hanterar dem. Vi har ju samma fenomen i skolan. Alltså, ingen skulle komma på tanken, hoppas jag, att bedriva förskoleundervisning på samma sätt som gymnasieundervisning, för att förutsättningarna för den elevgruppen är annorlunda, givet ålder och så vidare. Att man behöver ha mindre grupper, tätare personal, göra andra aktiviteter och så vidare. Och då formar vi, så att säga, lärandet utifrån målgruppens och sammanhangets omständigheter. Och det tror jag vi behöver tänka mer på också i en digital kontext. Att den här miljön som vi nu befinner oss i, de små webbrutornas värld, har sina interaktionserbjudanden som vi måste ta in i när vi kommer till undervisningssituationen och jobba med. Det går inte att copy-pasta den fysiska världen in i det digitala och tänka sig att det kommer fungera, utan vi måste erövra de här digitala miljöerna och ställa krav på dem utifrån den erfarenhet och forskning som finns. Ja, då får jag ju återkoppla till två saker vi har hört idag. Susanne Niemi från Lapplands gymnasium, där man förstås också på grund av avstånd har jobbat länge och tittat länge på de här frågorna, som säger att det är inte billigare. Bra distansundervisning, fungerande distans kostar samma. Och man måste göra andra saker för att det ska bli lika bra. Det är en tanke. Och sen detta förstås från Lärarförbundet som vi hört från Maria, att vi behöver tid i skolorna. Att lära oss det här, att planera en helt annan typ av planering, och kanske då en annan typ av resursfördelning också, andra typer av grupper och så vidare. Ja, vår tid däremot håller ju också förstås på att ta slut, för det här kunde vi ju tala om hur länge som helst. Så då tänker jag sätta er lite sådär på, kasta er lite i det djupa vattnet och säga, ja men nu får ni bestämma lite, nu får ni komma med lite konkreta råd som ni vill att alla ska följa. Vad skulle ni vilja ge för råd då? Ja, om jag skulle hugga så skulle jag säga, det beror på vem man vill ge råd. Men ett råd jag tänker som är viktigt är att om vi vill dra nytta av digitaliseringens möjligheter för undervisning och lärande, då behöver vi också erbjuda ett regelverk för skolan som gör det möjligt för den här typen av undervisning att finnas på ett bra sätt. Så då går mitt finger mot politiken och våra chefstjänstemän i att arbeta för förutsättningar som ger lärarna de goda förutsättningar som krävs för att faktiskt använda digitaliseringen till något bra. Strålande. Ylva, vad vill du bestämma åt någon? Eller hjälpa någon? Jag skulle säga att vi måste komma ihåg, vi jobbar väldigt mycket i skolan med källkritik och med sovring, att vara aktiva i det vi tar till oss. Jag skulle vilja påminna också om att jobba aktivt med att delta. Att lära sig att vara en sån som deltar och gör på ett gott, konstruktivt och välvilligt sätt. Det måste vi träna på minst lika mycket som att respektera vad andra säger. Du menar träna... Hur vi lärarkåren ska träna, eleverna ska träna, ska alla träna tillsammans? Alla måste träna på just det här. Hur bidrar man? Hur bidrar man till lärande samtal, inte bara hur är man en kritisk lyssnare, utan att vara aktiv på ett konstruktivt sätt, både lärare och elever. Det är ganska underbart, man kan förstås göra det i klassrummet, men nu fick jag en sån här bild i skallen av att man kan göra exkursioner, till exempel till Wikipedia digitalt tillsammans och öva på det, att delta i ett digitalt samtal. Så där som när vi går i förskolan och vi får öva på att till exempel följa instruktioner i trafiken och annat viktigt. Det kan vi faktiskt göra i de digitala rummen också. Tusen tack för att ni kom hit, Ylva Pettersson och Karl Heath. Ylva, vi kommer att höra dig lite senare, så då får du återkomma då. Men tack för nu. Hej på er.